God morgon och välkommen till vloggen. Här sitter vi och äter frukost mitt ute i skogen. Vi har sovit här i natt i bilen. Jätteskönt är det med en madrass på 10 cm och man sover riktigt bra. Idag ska vi logga lite intressanta cacher. Bland annat så ska vi ta oss ut på Östgötaleden som är bakom mig här. Under tiden som vi äter våra frukost så får ni se hur vi tog oss hit och vad vi gjorde innan vi kom hit. Så fortsätt titta så ni inte missar vandringen på Östgötaleden. Nu har vi stannat till här vid en vacker tall. Och här ska det finnas en cache med 11 favoritpoäng. Frågan är om det är den vackra tallen eller cachen som har fått de poängen. 1,5. Vad kan den vara? Det här är en gammal tall. Oj. Ståtlig var den. Kraftig. Men vad kan cachen vara då? Det är ett hål. Så det är ingen cache där i alla fall. Men det är inget på den. Bara en skylt som talar om ett naturreservat. Hängande petburk är ledtråden. Jaha. Och jag är 5 meter ifrån den. Åt det här hållet. Ja, men herregud, det är mycket som helst att leta på här om den hänger på någon gren. Ah, jag ser den. Nu hade jag nog tur där, för den hängde ju bara här rakt upp och ner. Där har vi loggboken. Skojar. Det är någon som biter med hela tiden också. Det är fullt med flugor och annat skit som ska bitas. Inskrivna. Snyggt. Cachen är återställd. Vi tar oss ut samma väg som jag kom, tänker jag. Det här är tydligen Sörmlands största tall. Ja, den var jättestor. Ja, den var jättestor. Frågan är hur många år den är. 1000 år säkert. Vi säger det. Vi hoppar in i bilen och kör vidare mot nästa. Kommer fram till nästa cache på vår tur. Lågt i en gran var ledtråden, va? Jag ser den hänger där. Vart? Där då? Där hänger ett pettrör. Ja, vi hittar den. Den här cachen ville vi ha för att den var gömd 2022. Vi håller på med en challenge där man ska logga cacher som är gömda olika månader och år. Nu åker vi vidare mot nästa cache. Det var en virtuell, va? Ja, det är väl bra. Virtuell, man ska gå och fota sig själv. Jag tror det var i Malmköping. Vi drar dit. Nu har vi kommit fram till Malmköping och ska logga en virtuell här vid tåget. Man kan ta kort på sig själv tillsammans med den där skylten. Så här kommer den. Och den kan ni se då på min Instagram. Så gå in där och följ mig. Nu ska vi ta och åka vidare. Nej, nu ska vi först ta en bild här på Karis här. Där, snyggt. Så, då är den klar. Gå in och följ henne också på Instagram, Karis geocaching. Ska vi ta och åka vidare nu? Se vart vi hamnar nu mot nya äventyr. Nu är frukosten i magen och vi är mätta och full med energi och ta oss an den här utmaningen. Vi ska gå här på Sörmlandsleden bort till en virtuell och en earth cache. Och sen kommer det vara någon trall på vägen också. Vi har nästan kommit fram till en trall här. Så ser vi kan hitta bara några meter kvar till en enbuske. Och där ska det hänga en cache. Oj, hur ska jag ta mig förbi här nu då? Ett stort träd som har fallit. Framme och här har vi en enbuske. 4 meter kvar. Aj, jag ser den. Här har vi loggremsan. Vi ska riva in oss. Det som är bra med Sörmlandsleden är att den är väldigt välskött. Det är ett hängivet gäng som har hand om den här leden och ser till att lederna är rensade. Då var den återställd till den här vackra innen bakom mig. Vi går vidare. Det är inte alls långt kvar till den virtuella. Nu gick jag fel. Ska vi ta den bort här.
Då har vi kommit fram till den här unika sevärdheten här vid Sörmlandsleden. En naturlig stenbro, kolla så vacker. Här ska man ta kort på sig själv och en skylt som visar att man varit här. Viktiga här är att ett datum där med, oj där, så har jag visst tagit så ut lite, men stort där står ett datum där i alla fall. Väldigt unik plats. Här finns ju som sagt var en earth cache också och en tradd. Vi ska ta och se om vi hittar alla tre. Vi behöver hitta svaret på en fråga till virtuella som ska finnas på en informationsskylt. Vi verkar inte hitta informationsskylten heller. Så vi gör så här. Vi går ner och tar lite bilder på den här bron och svarar på frågorna till Earthen. Så, där har vi tagit en bra bild som så vi kommer ihåg vad vi har gjort här. Spännande plats, verkligen. En stenbro som har formats av inlandsisen. Nu är vi på väg ifrån den och följer den här stigen som ska leda oss till en traditionell, en regular. Vi ska höger bort. På berget under en sten i ledtråden. Upp här kanske. Här! Jag sprang ju på den. Den kom mitt framför näsan. Det är bra när man inte behöver en GPS. Det är bara liksom att springa in i cachen så den klarar. Dessa flugor som surrar i ansiktet och in i örat. Kan någon berätta för mig varför de ska in i örat? Pinocchio hänger i skogen. Ja, han får vara kvar. Snyggt. Han ligger här och tittar ut på alla som kommer och ska leta. Så där då var det en återställ. Ta med en blåbär. Så jag kan gå tillbaka till bilen för det är en bra bit bort. Sen tror jag nog att vi behöver åka och bada. För det är riktigt varmt. Och svettigt. Behöver tvätta av oss lite. Det var allt för dagens äventyr. Tänk att vi avslutar med ett hopp i den vackra sjön. Så glöm inte att prenumerera, ge mig tumme upp och kommentera. Skriv vad du tycker om det här hoppet. Nu kör vi då. 1, 2, 3. Hej då!